Hej Hannes. Hej, hej. Slussen ska öppna 8, prick. Var har du varit? Jag trillade med cykeln. Jag fick styret precis här i mjälten. Va? Jag fick 20 stygn. I mjälten? Nej, här i tröjan. Den kommer aldrig bli helt återställd. Men, fan. Du kunde ha ringt i alla fall. Ja, men det går ju inte för telefonen som är stängd. Ja, precis. Hej Torbjörn, hej. Var har du varit? Trillade med cykeln. Va? Fick styret precis här i mjälten. Skitfarligt. Fick sy. Ja, men kom. Vad är liksom oddsen för att ni skulle ramla på precis samma sätt? Vi har en tandemcykel. Ja, men då borde ni ha kommit in samtidigt. Jag satt bak. Kommer man in senare, vet du. Fysikens lagar kan inte göra något åt. Slussnäppen. Slussnäppen. Välkommen till Teletastic. Det är han som pratar. Vad kan jag hjälpa dig med? Jaha, nej, men då har du ringt fel, står det. Då ska du ringa... Då ska du ringa någon som bryr sig. Hej då! Nej, inte IP-nummer. Jag frågar vad du hade för IQ-nummer. Om det är under 50 kan jag ändå inte hjälpa dig. Ja. Vi kan göra ett litet test här. Om du, innan du ringer hit och störde mig i min SVT Play-paus, prova då att starta om datorn då. Nej, då har jag ungefär koll. Då kan jag inte hjälpa dig. Tack! Adjö. Vad har du för alternativ på skärmen då? Nej, du ska inte ta fel säkert läge, för att då är det säkert du? Att det blir fel. Häng du? Kvar. Vad är det? Jag såg precis här att det tar ungefär ett år att träna upp en knarkhund så att den lär sig känna igen doften av knark. Mm. Det är bättre att man förbjuder frolic istället. Då skulle det ta en dag att träna upp den. En dag? Eller om man hade förbjudit svett, då hade jag kunnat bli knarkhund och du, livstid fi. Nej, men man får ju inte tvätta den här för trycket klarar inte det. Säg ju till. Det här är Teletastic, Hannes. Nej, men om du bara lägger en musmatta ovanpå pekplattan så kommer det lösa sig sen. Ingen fara, ha det bra. Bingo! Vänta, du får hänga kvar här. Vadå, hur kan du lämna bingo? Vadå, jag hade ju redan lurat en och pratat med modemet. Att få dem att skaffa hotmail istället för hotmail. Att privat surfning kommer bara upp sig idag, men själv. Ja, men det här är ju skitenkla grejer. Kolla mina, de är jättesvåra. Vad är det här? Att rensa historik betyder att man förnekar förintelsen. Att Blue Airs är nya Bluetooth, att man ska dubbelstarta om. Det är ju jättesvåra. Ja, det är inte mitt fel, vi lottade. Ja, men... See you later, Google Translator. Det var det töntigaste jag har hört någonsin. Då har du kanske inte läst din blogg idag, va? Ja, oh, du har inte hackat in i min I love Ben Affleck. Åh, oh, så jag... Han bara ser ganska bra i Daredevil, så inte. Är du kvar då?